I år har vi valt Gotland och då leds det här av ett insatskompaniledning på Gotland där vi genomför stridsskjutningar under förutsättningen då krigsliknande förhållanden. Sverige ut ur Afghanistan! Och vi genomför moment som handlar om fredsmässigt uppträdande, det vill säga när vi använder oss av skyddslag och där fred råder. Demonstrationsmomentet är det svåraste momentet. För det första är man som soldat oerhört utsatt. Man är väldigt liten. Det är också så att juridiskt sett så är det här en polisiär uppgift. Och att ha handlingsregler, att skydda sitt objekt utan att göra några juridiska överträdelser är mycket svårt. Vi håller på med en VCP som det heter, Vehicle Checkpoint. Och får du visa här för gotlänningarna hur vi arbetar? Samarbete går alltid mycket, mycket smidigare. Lägg över benen. Det kan vara till, in till ett objekt så att säga, och där måste man ha full koll på vad man håller på med. Och att inga obehöriga kommer in utan behörighet. Det är otympligt, det är jobbigt, men det finns inget bra sätt att förvara vapnet och utrustningen på när det är så litet utrymme. Mörkt, trångt och riktigt jobbigt. Vi har stridit på en kompaninivå. Det är, jag ska inte säga ovanligt i hemvärnssammanhang, men det har varit ett sammansatt kompani med enheter från Norge och då stora delar utav fastlandet i övrigt samt Gotland, och att det får det på en mycket kort tid till ett kompani som löser en kompaniuppgift, det tycker jag är viktigt. Hemvärnet för mig betyder väldigt mycket. Det är gemenskap. Det är blandat ungt och gammalt, och jag gick med på grund av att det var lite tradition i familjen, och sen jag har fått gått många kurser och har kommit till den situation som jag är idag då. Så att jag trivs kanon alltså.